Ska se om vi kan komma bort från den här jävla skiten. Jag tror jag kommer starta någon annanstans. Så! CPU, 10%. Ja, kameran suger mycket CPU för oss. Kan jag få hitta det jävla nya vapnet nu? Det hade varit... Jag har inte saveat än, alltså. Jag borde ju saveat det, tack. Vad gör jag nu för då? Yo, snutten, what's up? Voilà, trevlig lördag på dig. Jag letar efter det här vapnet. Jag kan flytta de här blockerna. Igår lyckades jag fastna på stället så jag knappt kunde komma tillbaka. Shit, jag kanske är på väg dit igen. Fina sidan då. Jajamän. Jag har ingen lust med cameos nu. Så det är... Man har Old Pike. Gammeljädda vet du. Det var här jag gick ner. Men hade jag kommit tillbaka. Men de ska hit. Jag hade ett helvete när jag gick ner där igår. Då kom jag inte tillbaka. Jag blir tveksam alltså. Skriker. Har jag missat någonting här borta tror jag. Vi ser ju upp saker här. Om man kan. Jajamän. Jaha, springa fort. Men här är ju från början. Är det inte det? Jo, det är det. Nej, alltså jag tror jag ska... Jag ska kolla här en gång. Det blir massor check. Här kommer inte igenom. Och där hoppar ner. Nej. Det är bara den här vägen jag kan gå alltså. Ja, det är ju inte mycket att välja på. Men jag rök där då. Det är liksom inget att göra. Worst case så kan man ju börja om där då. Worst case. Där kommer vi inte in. Thank you! Där kommer vi inte in. Aj! Där kommer vi inte upp. Vi kan bara gå in där. Men här kommer vi ingenstans heller. Fan vad det är. Jävlar i hovet. För helvete! Hoppa upp! Har du problem att träffa eller? Det är ju snart döda jävligt. Herregud. Nej, där skjut vänster. Längst ner.
Ja, hit eller? Nej, där. Skjut vänster längst ner. Ah, här var också igår. Ja. Hur får man igång det här? Ja, så fick man ju dra igång strömmen, ja. What up, sheepdog? Det är en Nintendo just på. För här var jag igår, vet du. Jag fick ju igång strömmen, sen hade jag helvete att ta mig tillbaka. Men vi ska ta oss dit igen. Klättrar upp och skjuter vänster. Tillbaka! Okej. Tillbaka med er! Vänsterväggen. Så här. Jo, finger. Ja, där du kan inte. Där du inte kan sätta på apparaten. Aha. Gå tillbaka då alltså. Här. Vänsterväggen. Ja, där. Men varför ska jag skjuta här, menar du? Jag fattar inte vad du menar. Ska jag skjuta här uppe då, eller vadå? Jag fattar ingenting. Ja, jag är förkyld. Fan, inne på andra veckan nu. Det börjar bli bättre. Men man drar ju på strömmen, va? Det gör man ju här borta. Förvirra. Vi ska göra det. Alltid, Svedlund, alltid. Gammel jädda då. Old Pike Day. I alla fall nu. Läget, Svedlund? Är det bra? Vad händer i norra Sverige? Är det hugga veddag eller är det rökhosta? Nej, det var länge sedan. Det är mancold-hosta. Gick du och handla? Kanske ska jag handla, nu vet ni det. Så. Ja, just det. Jag skulle följa med. Det blir ingenting. Jag börjar spela med Metroid istället. Ja. Nej, det går bra eller? Ja, ja, gör det. Jo, det är fint. Har systersåren här idag. Så det blir fullt drag. Oj, oj, oj. Det blir det då. Ja, skitsamma. Då ska vi in här. Här drar man igång med elen då. Ja, då är det fullt ös. Det är trevligt. Ja, sen måste man gå här då. Sen börjar helvetet, kan jag säga. Och ja, ska jag jaga ut här i skogen och leta? Ja, vad fan vad trevligt. Fan, jag har inte varit ute och plockat svamp på säkert 3 år. Fan, ta upp det igen. Det är fan, jag var alltid ute med farsan förr.
Det är faktiskt rätt. Ja, det är trevligt. Åh, du behöver liv. Thank you. Ja, så är det faktiskt. Nu är den igång där då, va? Det är ju perfekt. Shit. Missildörr. Ja, du behöver en annan beam om jag fattar det. Eller har jag helt jävla missförstått det, eller? Jag ser. Det är ju bara tankar. Tankar vi bara, va? Men det är ju ingen ego hit, eller? Nej. Jag tror inte det. Jag behöver ha den nya jävla... Du behöver ha den beamen där, vet du. Den jäveln kan ju bara smälla och... Den kan ju bara smälla åt ett håll. Nej, jag tror vi ska... Det är något jag missar, alltså. Tankar. Tankar och packar och klart. Är det jag missar? Sluta gå på allting du ser, Mats. Här var något. Såg jag rätta igår, det vet jag fan vad så. Ja, just det, så kom jag hit. Hur i helvete, jag kan inte, här kan jag inte heller smälla upp, för den sitter i mitten. Jo, här var jag igår också. Ja, jag har skjutit upp och så in i helvete, ser du? Hjälper fan inte. Jag är på fel sida. Ja, den är ju gärna i mitten. Tetigt alltså. Och jävla morfbollen. Så där kom inte heller in då. Det kan vi ju utesluta. Det är bra. Ingenting där. Nej. Här är också en jävla konstig dörr. Är det missildörr? Nej. Åh! Okej. Okay. Progress! Det fattar jag att det går efter x antal öl, kan jag säga direkt. Ja. Boom! Så, nu blir det lite roligare igen. Nu kan vi öppna 51 000 andra ställen, känns som direkt. Thank you! Okej. Fy fan. Ja, du vet. Till slut så. Okej, vi kommer ut där. Har vi inte mer ställen som... kan man se det på kartan eller? Power beam door. Har du en sån? Då vet du då. Där har du ju... wide beam. Där är ju en sån. Wide beam. Okej. Okay. Det är de vi behöver den. Har vi några mer såna? Där har vi en sån. Men dit kommer jag inte in ändå. För jag har inte morfbollen, va? Okej. Okay. Jag tror vi är done här, va? Vad tanken.
Fan vad gott. Man kommer längre direkt när man inte sitter här och är lite smålurer. Kan jag säga direkt. Jag kommer att det här kommer att öppna låva. Nej, de... Vad? Det kommer in här. Ah, okej. Okay. Jag måste göra så. Fan vad coolt. Det är lite lättare att ta de här jävla asen också. Shit, nu är det dags för den jäveln igen. Missar jag något där nere nu eller? Här är något. Ja, det är bara att vi kan gå ner där. Skulle ju nästan vilja savea alltså. Eller savades det när jag tog den? Skitsam. The smoke! Motherfucker. Då behöver vi smyga där kanske. Så. Fan, jag är här nu då. Jag ska ringa här. Ja. Ja, vi streamar ikväll med fans. Det är nog Donkey Kong och... Ja, Donkey Kong i alla fall. Det är plan. Själva. Det blir lugnt. Ja, det är ingen mer stream denna helgen. Han kommer ju igenom där. Nej, där. Jag kommer inte in där. Där är något! Vad är det för något? Ja, ah, okej. Okay. Man vet aldrig när, precis. Ibland faller lusten in bara. Det här var ju inte planerat just nu heller, men ibland får man lust. Det var något längst där uppe som såg till luret ut. Det får vi ju testa och skjuta på då. Det är jävligt mycket försöka dö. In med det. Var det inte något? Fan, får jag upp den då? Det fattar jag inte. Nej, det går liksom. Han springer ju bara den vägen hela tiden. Vad i helvete? Kan ha den i motorn direkt. Nu är vi i det läget igen. Ja, plocka svamp så är du. Vad är ni för svampar här? Är det vanliga kantareller, Karl-Johan, soppar och grejer? Eller vad är det ni plockar mest av? Tröttkantareller kanske?
Nu har han lite mer dit så. Trött, kan jag inte det. Ja, det är nice. Fan, du vet, kantareller eller så. Småstekta på en god brödskiva. Satan, vad gott det. Ja, nej, det är bara att fortsätta här då tills vi ser vad fan vi ska. Let's go! Eller ska vi peppra med... Nej, jag tror inte det, va? Det är dags att peppra med skottet. Jag tror inte det hjälper med det. Nej, vi behöver ju ha... speciella vapen. Där! Är fan, jag blind, eller? Fullständigt blind. Och det är fan inte lätt, alltså. Vad gör nu? Oh. Jag är gammal, blind och hör dåligt. Det är fan inte lätt. Okej, okay, och saveat. Det känns bra. Mm. Har vi varit här? Kan man döda dem med... Nej, det går fan. Fan, de är inkillable. Vad var det? Där borta. Ja, det är okej. Det är skitsligt. Vi ska... dit. Vi ser. Don't go face. Oh. Jävlar, jag tror att det är bra. Vad händer? What's up today, Chief Dog? More Zelda 2? Vi är tillbaka, alltså. Ja, det var nog fan. Let's go back. Jag ska snart fixa lite kaffe. Andra koppen. Mycket kaffe ska man ha. Det är bra. Då. Nej fan, dags att göra något nytt här längre. Gör du rätt, Pinge? Få städa eller något, för fan, gör något. Dags för andra koppen. Ja, det får bli andra koppen där snart. Vet om när är det beer och klock, tror. Klockan 4 kanske. Då bara det suga i tarmen, vet du. Only stream. Damn it. Only stream my kids. Ja, ah, okej. Okay. I think we're going... Fan vad någon dör enkelt nu! En chans. Shit! Nu kan vi gå tillbaka här! Fan vad gott. Ja, det kan nog vara det. Jag ska dock försöka hålla mig nykter hela helgen. Va? Ja, ja, kärringen blir förbannad eller? Nej, det är bara... Jag bara skiter då. Frågan är vad fan vi ska nu, alltså. Vi ska ju hitta mer såna här dörrar. Där har vi en till exempel. Det är bara vårt projekt. Considering jackhammer or barber after your instruction. Ah, jackhammer. Yeah, it's fucking... I can imagine it's hard to do, but it looks so goddamn cool when they do it. Ja, hon bryr sig.
med en göt, inte låta varje helg svinna en bakfylla. Nej, jag vet. Han får dricka med måtta, va? Vad fan är måtta? Ja, det är en bra kille. Nej. Så jag vill inte bli bak... Sitter jag hemma, dricker öl och spelar spel, så vill jag inte bli bakfull. Går man ut och partar, som man typ aldrig gör längre, ja, då kan jag väl ha att man kan bli bakis. Fan, inte shit. Men fan, inte man bara sitter hemma, det är... Nej, det går bort. Och ska vi? Ja. Gå in där nu. Jag känns rätt rökt där, kan jag säga. Ja, det här var helt meningslöst, men... Upp! Ja, vi måste nog charta. Kan så, va? Men tar han ingen stryk, eller? Jo, där tar han stryk, tror jag. Så! Får vi nog... Oh. Laters, Pinge! Ja, det kan jag tänka mig. Jag spelar ju bara på stream, alltså. Det blir ju fan för sällan. Ja, jag vet. Det är bara fegisar som använder. Jävlar, det är dags för... Nu är det dags för det här jävla aset som kommer ta också x gånger. Var jag laddade den jävla skiten nu igen? Det var... Ja, det var missiler. Ja, just det. Då var det... Jag var tvungen att hålla inne på något sätt. Jag glömmer av det varje gång. Hur fan gjorde jag? Fan var det man gjorde det? Ladda med R. Inget. Det är bara missilen. Så var det, ja. Ja, just det. Så var det. Ja, nej, det är fan. Jävla knappar. Det är som vanligt. Nu, det kommer ta en tre kvart nu innan jag får in knapparna här igen. Det är som vanligt. Nej, det kommer. Jag måste nu få stå här i 45 minuter nu så jag får in... Men det är ju liksom, det är ju L, så, och sen R, och sen skjuta, men alltså det är tre jävla knappar. Gud alltså,
tre jävla knappar, vet du. Jag är tvungen... Ja, bara tre. En räckla för helvete, alltså. Nej, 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 nej. En sol. Måste jag peppra upp hans... Ja, det är så. Many buttons for Mattsson. Det kan säga direkt. Spamma sen laddar jag, precis. Det borde ju gå egentligen att ta han där uppe då. Där har man så pass tid, tror jag. Det gäller ju att sikta in strålen på rätt sätt. Yes. Han kommer där, han kommer där. Vi får ställa oss här nu, så. Hopp upp! Nej. På kameran fram. Bara höger på. Slut, ge dig. Är du? Fan vad... Du velar. Jag hinner ju inte. Jag måste träffa han längre bort ifrån, liksom. Han öppnar brunögat där. Bara vi får in det. Så, nu så... Nej, för dåligt. Aima för dåligt. Det är bara jag då. Här har man ändå... Ja, jag vet. I'm trying. Vad fan, han öppnar ju. Det öppnar ju inte så här. Kan man inte se att det riktigt går upp? Eller hinner man inte det på den? Hopp! Där har vi han ju, va? Nu vill han bara ladda på... Fuck! Du stressar av musiken! Tänk på mitt gamla hjärta. Så, boom. Jävla svårt ska det vara. Vad är han? Nu så. Jag trycker fel knappar. Jag blir stressad. This is world record. Så, så. Så sen.
Så! Ja, jag vet. Taggar dig själv, ja. Det är inget fel med det. Han reser sig när det är klart. Ja. Jävlar, det vibrerar hela kontrollen. Morphball! Äntligen! Den där har man ju sett fram emot. Lausius och bla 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 bla. Press ZL. Enter down to cross to transfer. Vad är för? Okej, vi lär oss. Ja. Aldrig behålla den. Nice! Och kan hoppagra. Oj, oj, oj. This is world record. This is world record. Hit. Oh, it's so lovely when this is green. No fucking asshole here. Ja. Nu tror jag vi kan. Vi ser här. Mm. Här har vi något lurt, vet du. Billy! What's up, man? What up? Ooh. Så gillar massa backtrack här nu, tror jag. I want to go. Nej, not for now. I'm gonna have webcam later, Billy. The old pike cam just now. I'm doing progress, Billy. You see this shit? I'm so happy when I do progress. We still need to get them soup though. Men då vill ju ner hit, men det är ju... Ah, okej. Okay. Then it's no point being here then, maybe. But here... Boom, let's go back. Yeah, let's go here. Oh, we got shit here. Okay. Okay, not there yet. Next thing must be the suit. Wait, what, where would you want to see here? Acquired. Fan är detta? Okej. Okay.
It's flashing here, boys. Why is it flashing? It's not flashing, it's flashing here. Yeehaw! Kyckling mat, what up? It's flashing here. Okay, if we go down, maybe. Why is it? And backtrack acquired. I know it's many. I have been places where I needed a morph ball, but we're gonna just. Måste finnas mer. Där är ju något. Va? Vi går ner. Skiter allt. Så. Så. Se, ska vi se här. Det var bara genväg eller? Har vi varit överallt där? Ja. Här är också någonting. Vad är det för jävla dörr? Nej, vi går in här. Det är den skiten. Här. Och inte va. Oh my god. Vad fan har du ut? God damn kidding me. Fan, fick jag börja nu? Nu är jag alltså, åh, jag vänder här borta igen. Vara här nere. Kom jag hit? Ja, du får kolla där igen. Nu blir jag helt förvirrad. Nu är jag förvirrad igen. Dazed and confused. Och någon, du remember that movie? Dazed and confused. Nej, det sparades inte då. Nej, jag måste ju ner hit, eller? Mm.
Det var ju här jag var. Alltså, det försvann. Det är allting jag dog. Måste man savea då? Jag tror det är okej. Okay. Vad vi gör då? Här är det hot, va? Ja, precis. Vad fan är det då? Oh, jag såg att förut. Yo, fire, what's up? Oh. Aha. Nytt ställe. Nej, det är tillbaka till gamla stället, va? Teleport. Ah. Det är på test. Why not? Why not? Hope everyone has a good Saturday. I'm having a very chill Saturday. We were supposed to go out today, me and Fancy, but we're having our 16th wedding day anniversary was yesterday. But we're gonna stay at home and have a chill day. Streams on later. Men jag vill åka igen. The fuck. Can I cancel? Cancel. Vad är det här? Oh. Fan, missilerna bara regnar in. Missiles is coming like mofos now. Din save här. Det är ju väldigt bra. Ja. Yeeha! Mingert, what up? Du, spelar du detta, Mingert? Do you play it? Kan jag... Va? Oh, vi kan jag sova. Yes. Yes! Jobbar. Ja. Ah. Kör blomster. Fan vad det öppnar sig nya ställen. Nu är det helt sjukt. Ah! Shit. Ja, då får du en trevlig jobblördag då. Hur länge jobbar du då? Och det är missiler från, va? Ja, det är det. Alltså, skjuter du igenom väggen? Kullavik? Jajamän. Jag har inga missil. Och det är jag som är efterbliven. Hur fan får jag upp den då? Skiter hela där, jag vill förbi. Jag vill förbi. Så. Vända lavan sen då. Men jag kommer explora. I'm gonna explore now. Ah! Backtrack. Det kanske vi gör här då.
Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Jag är lite förkyld fortfarande och så, men det är okej. Så det här var ju inget bra alls. Vad händer? What is going on? Är det meningen man ska göra så, eller gjorde jag bort mig helt? Ja, man ska göra så och kan man göra så, man måste innan ta sig ut, eller? Eller är det helt fel? Nej, det är nog meningen man ska göra så då. Fuck. Panik! Nej! Det kommer vi inte göra. Så. Hur var det här uppe? Oh! Vad är det här? Så. Ah, vilken progress idag. Det är helt sinnessjukt. Oj, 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 oj. Nu börjar det likna något. Exakt. Reduces damage taken from enemy attacks and insulates elements from extreme heat. However, it does not prevent damage from extreme cold and lava. In addition, the various suits slightly increase dash melee damage. Noise. Ja, jag ska dra på en kopp kaffe. BRB, I'm right back. I'm gonna fix some coffee. Kommer snart. Thank you.
Så. Ja, det gör du rätt. Jag kollar min telefon här bara med. Nej. Mot Ege först och Stora Valla. Rune. Most time, yes. Fyllermaten pajar allt, måste lägga ner det i framtiden. Fyllermat. Jon drar två pizzor på fyllan. Ja, då blir man sögen. Man brukar säga, blir man sögen. Ja, ah, okej. Okay. Fan vad nice. Vi vill liksom gå. Vi går dit först. Så, titt. Wait. Okay, we can't do that shit. Use. Oh, we have a jävla. Den kommer jag inte åt. Okej, okay, kom åt mig. I think I will die if I... Vad fan är det? Den ser ju skum ut alltså. What is that? Nothing we can take now. Du kommer inte upp där nu eller? Nej. Can't go that way. Must go here! If samma, Minge. Ha det fint. Ha det så gott på jobbet. Jag undrar om vi får bombs. Visst. Game Arena. Mm. Vi ska nog gå hit. Okej, okay. Melting lava isn't good. Vänta nu! Nej, det var ju där jag kom från. Jag är med idiot. Så. Kaffe har vi med oss. Hur fan dricker vi? Så. Ja! Tack! Tack! Oj. Vad är detta? Ah, we can go back. Ja, det var ju där vi gjorde förut. Jag måste kolla här först. Om vi tar cancel. Ja, vi drar tillbaka hit. Vi gör det. Min tumme mår inga. Alltså, spelat för mycket. Vi drar hit igen. Fått svar från handen eller? Nej, jag har inte. This is Blake, what up?
Mr. Killer or Killer Hunter. Dead by Daylight, no? Never can I remember that got their name. Okay, let's explore more here then. Can save. Always save. Nah. Video game, the thumb takes damage on video game. I like it, Blake. I'm not the biggest fan of the EMIs, you know, the killer robots. But it's okay. They are okay, but I understand the thing about them and all that. But I really like the game. Have you played it? Or are you going to play it? I don't know. Have you? Did you buy a Switch? Jag har rökt eller? Inne jag det? Ja, det gör det. Vad är det för? Nice. För helvete, jag dödar det jävla åset då. Så. What? Oj. Nähä. Are you kidding me? Maybe I shouldn't be here yet. I don't think so. Man, we are so dead. There's no point going down there. But we can go in. Have we been there? Let's go back. Oh, there I go first. We're not going to go. Okay. Okay. What? Yeah, I thought I could sneak take that, but no, sorry. Ah! Jag når inte den jäveln där.
It's impossible. I think we need that dash thingy. Nej, jag låter det. Okay. Fuck this place. Where are we now? We are here. Maybe we should go I think here is pointless. Let's just men här var jag också, eller? Ja, det är att det sparas om man dör. Så. Det är lite jävla irriterande, kan jag säga. Du kan stänga map. Events. Du kan stänga mappkontrollmenyn med nedåt-knappen till vänster som inte är vägen. Det här kunde vi inte... Skitsamma. Kom vi hit? Tjosan hejsan. Där har vi varit. Någonting där eller vadå? Ah, okej, där kan jag åka emellan. Ja. Gör det! Vi stängde sig ändå, men ja, då är det så. Nej! Bra att drömma. Det här flashar ju något alltså. Här har vi något antagligen. Det var ju här jag var för fan. Ja, bra. Fuck! Ja. Kan jag ta han nu i huvud taget? Eller bara undvika han? Eller ska jag inte vara där nu? Eller vad fan? Jag tror vi ska... Kan jag inte få...
närmare save. Tror inte det. Ah, okej. Okay. Då ska vi inte dit då kanske. Låter inte så alla. Vi ska testa. Ja, jag vet hur det är. Du kan göra det osynligt. Du menar den här, eller? Det stängs ändå, säger du va? Eller är det till den du menar? Tut! What up, farmer? Hoppas du har en trevlig lördag. Fuck it. Jaha, du menar... Ja, ah, du menar man går på den där? Ah, okej. Okay. Är rörelsekänslig? Ah, ja. Järnlös har varit. Det är klart. IQ fiskmås på massa. Så, nu kan jag fan döda dem. Tackar för det, tackar för det. Är du långt med... Har du kommit mycket längre snuffen eller? Ja. Jag missar allt. Där går vi inte in då, det känns ju pointless. Inte mycket. Nej, det var ju där. Det var ju där, ja. Det här, ser du att det är en secret här de sa? Är det den de menar då? Nej. Tänk jag. Är det dit du ska? Alltså, inte han fanskapet. Är det så? Inte fanskapet. Men hur... Jag tyckte du sa att det inte går att döda. Jag är där dit Matsson ska nu... Aha! Okej. Okay. Jag missuppfattar. Ja, nej, dit ingår jag inte igen på torr. Jag tror inte jag kan ta han här. Nu har vi gjort det jävligt. Hinner jag inte nu? Eller? Det är jävligt såklart nu att han är lite för stark. Stark. Känns som man ska hitta en boss någonstans. Vad händer då, farmer? Är det ute och cykla som gäller? Dit går vi in än. Vi går hela jävla vägen bort här, kan vi se. Jag tror det var så. Var det något här jag inte kom åt förut? Där är ju en jävla dörr och skit. Kom jag ner. Så.
Ja, kanske sen. Kom precis från gymmet. Funderar på att spela till Diablo 2. Eller 1 och säger mig på cykeln. Det är kallt ute. Ja, det är jävligt. Ja, det är kyligt, men det är friskt. Ja, det är lugnt. Det är lugnt snutt. Men den har vi ju kört igång. Kan jag säga direkt. Och jag kommer ner dit. Jag bara gör något annat med det. Nej, det kan man inte. Vi går in här helt enkelt. Vänta nu, är det någonting här uppe också eller? Tack för den då. Hallå! Come on, man, get up! Kan man hoppa? Ut! Det kan vi inte. Ut! Kan man säga det här? Lavan vill vi inte ner i. Kan säga direkt. Här är ju något. I am Billy! What the fuck is that? Something under here. I want that. Oh! Please. Ja, boom! Mot oss det par! Kommer till nere då. Okej. Where the hell are we? What was the point moving that shit? And they closed, yeah. It's also flashing up here. I need to check this out again. Irriterar mig att jag inte kommer ner alltså. Måste gå tillbaka. I gotta see. If something did. No. It's flashing here also. That's fucking strange. We want in here, but the question if maybe from there. But this is weird. And what was that? Just a tricky. Oh. We can't get down there. Var det någon mening att gå? I can't remember. Let's see. Okay, let's go up here. You
because it's flashing here also. Why is it flashing here? Mossen, hallå, hallå, hallå. Mossen, hallå. Nej, vi ska fan inte dit igen. Okej. Okay. Hallå. Hallå. Okej, okay, går vi. Good to play like this also, because I get the hang of the controllers better. Just to flum around. Läget, Mossen! How is it hanging? Is it left or right? Or straight down? Tired! Var det sent igår eller? Mossel, hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå. Fröken, hallå. Men du är här igen! Jag fattar inget. Du. Här också är secret. What the hell, man. What the hell. How can it be a secret here? Satar! Hur det lose som Buccaneers. Maybe we should... Ah, we should go... Vi ska bort här någonstans, tror jag. Ja, ah, höger. Let's go... Vad fan, nu går jag vänster. Birby! Så. And I'm going to the hair hair I'm gonna cut my hair, tror jag. I had forgot that. I need to be there in an hour ish. And do you remember you're going to the barber? What is called? No, I don't. Mazan DMX came to me in a vision. He said, had to make a slam. Hairdresser. DMX. When I'm playing DMX, I'm drunk. Then you should not watch. Vad är det här? Jag vet. Ska jag boka tid till mig, Linus och Rasmus? Vi tar alla killar på en gång. All the guys is going to the hair. Hairdresser.
De får sticka kvart i ett eller något. Fan, det hade jag helt glömt. Turklu på gott och bara här. I'm lucky I have fancy. Skulle vi hit så väl? Ja, nu ska vi upp då. Dual Matson. If you accept, we need to... I need to get a macro for accept. Oh. God damn little monkey. Always want to pick a fight. Billy always winning this shit. Miss? Did you miss Billy? Can I heal and stuff also? I think Billy's healing and stuff. I missed... I did miss also. Det var den minsta mossen jag har sett. Fan vad du missade. Oh, missing all the time. What's going on? Miss? This never ends, Billy. I need to continue playing. let's... Well... We won't go in here. Ooh! I'm sorry, Billy. I smacked your ass. Smacked your ass. I know what I mean. Smacked your ass. How the hell do I get... Oh, so... Got more missile boys and grills. Okay. Ooh. Open. Okay. A perfect jump there. Rigged. You never know, man. Okay. Vad är det här? Elevator. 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 Oh, there is something. Another... Aj! Teleportation. I can't stand that. No, I can't. Okay. Screwed there. We need another suit for that shit. Have I been? Have I been here? Ah, oh, det är ju ner. Should we go down and maybe save here at least? Shit, fire everywhere. When I don't want into... Be on the ledge in a... Ja. Can I save you? Yes. So what your plans today, Blake? Do you have any plans? This stuff here also, I think. What? Vad fan är detta?
This looks weird. Some kind of device. I need a bomb for that. Been playing the hell out of the... hell out of the cycle, what do you call it from? Game has a ton of potential. The cycle. What's the game about? I never heard about it. Are you bicycle? Okay, we haven't been here. What the? You're already drunk, it says. No, I'm not drunk. Goddamn game. Too early. Oi! Noise! It's a hardcore shooter. Drop in onto a map. Farm materials for upgrading gear and things in your home along with people. Oh. Like Rust or something ish. Oh. Yeah, I can go up there. I'm fucking blind. I've never played Rust either. Okay, we did just go in a circle so we can save again. Yeah. We refer it as Tarkor Light, you know, okay. I heard about Tarkor also. Also. Okay. Let's go here. Oh, I haven't been here. What happened? No. Ah! We can't get up, man. We're screwed. Screwed. Hissen. Oh, okay. The elevator. But I'm gonna call it a stream. Because I need to prepare for the hairdresser. Glömde jag. But we did some great progress. This is absolutely a game you should play and not drink beers, I think. Thanks for being here. Tack för att ni var och kika. Det blir mer stream sen. Skulle tippa inte före klockan 18 i alla fall. Någon gång efteråt. More stream later today. Me and Fancy is gonna play some Donkey Kong and maybe some other stuff. But I would say we will start in about 6-7 hours maybe. I would say. Is there anyone live? Maybe it isn't this time and this time. We can throw you over to Jay-Z. He's a Metroid lover.
Say hi to JC for me because I need to run. And I'll see you later, alligators. Have a nice... If I don't see you later, have a good weekend. Kiss and hugs. Adios.